Ciao Pagher här och välkommen till en ny video. Den här gången kör vi lite single player med Gurra. Förlåt att jag inte lagt upp så mycket sånt här, men jag krånglar lite med videos och ja, allt sånt där. Men jag spelar på den här ganska mycket så jag har gjort ganska mycket. Också flyttat. Jag vet inte om ni såg det i min förra video. Vi får se, men jag har i alla fall flyttat. Fått lite grejer här. Jag bor i en savann. Jag ska sänka ljud här. Så ska jag minsta. Drar friendly creatures. Hostile creatures. Där någonstans. Players. Så. Oh shit, det var högt. Sen kan det till 11 kanske. Här bränner vi sten. Men ja, så är det. Så kan vi se lite här. Här ska jag göra på mig. Alltså liksom. Ja, där jag lägger alla mina saker och sånt. Så ja. Tjena grabbar. Såklart så har vi ju till och med klins då. Men jag gör sådär. Så. Sådär. Oj. Och skiter. Men ja, så är det. Jag vill bara få bort all den här grusen.